Tjena Max Nyman och välkomna till en ny Marcus testar. Denna gång har jag tänkt att testa Sky Saga. Och vad är Sky Saga? Jo, ni kommer bli chockade vad det här är. Det är Minecraft! Nej, det är inte Minecraft faktiskt. Men det är någorlunda likt i många aspekter. Men de har också tagit det ett steg längre och gör det till ett MMO och lite mer såna här grejer. Så vi börjar på i skyn, därav antagligen namnet Sky Saga. Man har en liten personlig ö. Undrar jag kan bygga ut den där. Kanske jag kan. Man har en liten personlig ö och vi kan se kartan över den där. Så det här är min ö. Och här kan jag bygga vad som helst och det kommer sparas där i princip. För att det här är hur det här har sparat. Så det här var bara att testa slussen lite grann. Så du har en egen ö, det är lite som Habbo i den aspekten att du har ett eget rum fast istället har du en egen ö. Så helt enkelt, vi är coola nog att ha en egen ö. En ganska stor ö skulle jag sagt också. Du kan säkert bygga ut den här till andra öar här ute och expandera väldigt mycket. Jag vet inte, de kanske är gränserna för att de ligger väldigt, väldigt så här fyrkantigt i raken. Där ser du som gränsen är. Där ser det väldigt mycket ut som en gräns faktiskt. En fyrkant så. Och så går det säkert över där. Jag vet inte om den här randomizer. Kanske gör. Men. Så vad är andra saker som är likt Minecraft? Jo. Du kan hugga bort block. Ett jäkligt coolt sätt att hugga bort blocken på. Ni ser liksom att de blir verkligen trasiga. Vilket jag tycker ser så jävla gött ut. Det ser så trasigt ut av blocket. Man kan crafta grejer, du kan bygga nya saker, du kan också lägga ut block. Så att den här aspekten är väldigt lik Minecraft. Men det är också den grejen vi oftast gillar med Minecraft också. Att man kan bara ta vad som helst, lägga ut vad som helst. Vi har ett inventory. Med massa grejer i som du kan ha olika block och grejer. Och vi har också en hotbar. Och hotbaren fungerar lite annorlunda och jag önskar nästan att den fungerar så här i Minecraft. Jag tror med nyaste uppdatering i Minecraft så kanske den gör det. Men så det går till i hotbaren här och ta upp den här så jag kan visa musen. Här. Vi har två items i första baren här. Vi har 6 stycken barer. Och det finns 2 items i varje av de här barerna. Så jag tänker att du kan hålla saker i båda händerna. Så till exempel just nu har jag en yxa i den här armen. Det vill säga vänsterarmen. Och jag har 10 stycken dirtblock i högerarmen. Och det betyder att med högerarmen lägga ut ett block och med vänsterarmen använda min yxa för att ta bort det. Så om du, just nu är jag i den här setupen i princip bara för att jag är van med Minecraft och jag vill kunna lägga ut block med högerklick, vilket man gör i Minecraft. Men om du skulle gilla det andra bättre så är det bara att liksom ta och skifta på de här två och lägga yxan i den där handen istället, vilket jag tycker är lite kul för att slå sönder med höger istället och placera med vänster. Vilket andra, vissa kanske gillar bättre. Jag vet inte, men jag tycker det är kul att man, eller jag tycker det är bra att man kan göra så. Och då helt enkelt har ni säkert antagligen gissat hur det här fungerar. Ni kan ha olika setups, så till exempel 3:an är min battle setup. Svärd och sköld, självklart, det är min battle setup. 6:an är min light setup, så jag har bara ett ljus just nu. Jag borde ha ett ljus och ett svärd typ. Jag vet inte om man kan lägga svärdet i flera samtidigt. Nej, det måste nog ha 2 svärd. Det är lite konstigt faktiskt. Borde kunna lägga flera. Okej. Okay. Eller? Okej. Okay. Nu lyckades jag tydligen. Okej, okay, då fungerar det. Perfekt. Så han byter inte svärd, nej. Han bara håller kvar svärd. Så det är min battle stance. Och som sagt, det här är min ö. Man kan crafta grejer. Jag har en ugn faktiskt att lägga ut här. Vi har en kyckling här vi kan mörda. Och den här kan också förstöra block. Kolla, ser du hur de förstör så här? Goare och goare varje gång. Och det måste jag harvesta för att få feathers. Yes, så vad vi fan har grejer? Vi har F. Vi kan kolla vår friendlist. Kolla vart våra vänner är. Vi kan bjuda in våra vänner till våran ö. Där är go to friends home island. Och här är go to hub. Och lite andra grejer här. Ta foto och sådana saker. Så man kan så helt enkelt spela med vänner också.
Och det hade jag tänkt att göra faktiskt. Jag vet inte, det kanske kommer komma några montage av det här. För det här spelet verkar väldigt kul. Och jag kommer nog spela det här ganska mycket off-cam. Just nu har jag spelat igenom tutorialen. Endast tutorialen. Så att bara guiden för att komma igång har jag spelat igenom. Och jag har kommit hit. Så nu har jag precis kommit att jag har fått reda på att ja, men det här är min ö. Man börjar på ön och gör lite missions. Och sen kommer man ner till världen och gör lite missions där. Och sen kommer man upp hit igen och kan välja sin framtid i princip. Så det kan jag placera block och grejer. Men vi kan också lägga ut våran, jag har en furnace här. Sen vi lägger ut någonstans. Då lägger ut den där. Och så ser man en liten låda. Så forge. Furnace. Jag är för van Minecraft. Och sen har vi också en annan forge här. Som heter... nej, det är en oven. Okej. Okay. Men den här ser grym ut. I den här så kan man crafta grejer. Just nu kan jag bara crafta en sån här. Jag behöver två... jag behöver fem sån här för det. Vilket jag inte har. Och i forge kan vi crafta lite annorlunda grejer. Vi kan crafta... vad är det här? Carved wood piece. Ja, vi kan crafta ganska mycket grejer. Skruvar grejer. Strong bolt made from metal. Glass pane. Metal rod. Det finns lite härliga grejer att crafta. Och... om vi vill crafta bara direkt i handen så finns det också recept här. Just nu har jag bara de här. Hur det som helst. Eller här finns repair items. Dismantle. Ja, så jag kan liksom... jag kan ta den här. Och få sky iron plate och green leather. Okej, och här har vi recept för devices, tools och whip. Okej. Så vi kan göra en campfire till exempel. Och då kan vi använda alla de här. Eller ja, rätt, vi måste använda de här. Så vi måste ha lite sten. Vi lägger i sten i den. Vi behöver lite facklor. Så lägger facklor i den. Och vi behöver trä. Och vi kan välja vilket trä som helst. Nej, vi behöver tre av dem. Så vi tar den. Craft kommer ta 3 sekunder. Jag gillar att de har en tid på det. För att det är, jag tycker det gör spelet roligare när det är... när det har en liten tid på sig. Så att vissa saker tar jättelång tid att göra till exempel. För att jag tror att du kan springa runt även när du håller på att göra någonting. Så att det är lite som Rust i den aspekten. Att du, om någonting tar typ 2 minuter. Nu har jag inte träffat på någonting som tar 2 minuter för jag är precis i början. Men om någonting tar 2 minuter typ, så tror jag att du kan stänga ner menyn och sen låta den köra automatiskt. Samma sak som i de här är precis som i Minecraft. Att du lämnar... du lämnar itemet här i och då håller den på även om du går därifrån. Och du kommer se ovanför hur långt det är kvar på dina items. Och så här, vilket är väldigt, väldigt bra. Så vi har också Q. Vilket är min rucksack. Här är vad jag har för objectives. Och här är liksom när jag kommer gå upp i levela. Grejer antagligen. Experience gain for next rank. Experience gain for next rank. Experience. Okej, så alla de här är olika. Ja, det är settler rank. Explorer rank och gladiator rank. Okej. Så det är bygga, explora och kriga i princip. Så du kan gå upp alla de tre länderna då. Loot är bara min kista igen. Så där tror jag vi har gått igenom mesta det som är nyerna. Vi har C också faktiskt där man kan läsa om alla objekt som finns. Du måste hitta dem först. Innan du kan läsa om dem. Vilket jag tycker är väldigt bra för att det spoilar inte spelet då. Jag kan se att det där ser ut som typ en gitarr eller svärdet i stenen typ. Men jag blir nyfiken. Jag vill hitta den för att se vad det är. Det där ser ut som en, liksom, en gubbe som står. Men hur kan det finnas? Vadå? Vad är det där? Jag tycker det är bra att de har gjort det, att man kan se grejerna från början. Så att du blir exalterad över att hitta det istället. Att du kollar här i och hittar saker du tycker ser bra ut. Och sen map självklart. Den kan du customisera väldigt, väldigt mycket på. Ja, du kan hide den också. Skulle vilja det. Man kan också dra ut vyn. Så du kan till och med gå i first eller third person. Vilket också är jäkligt gött faktiskt. Det ser gött ut. Hej min gubbe då. Jag heter Stamsite här. Det är inte så konstigt kanske, men jag... eller jo, det är ganska konstigt faktiskt att jag lyckats få det namnet. Spelet är i beta eller alfa just nu och är en closed beta tror jag.
Så att man måste ansöka om det, och det gör man bara på deras hemsida. Men jag lyckades få spelet en dag efter jag ansökte, så att ja, det går nog ganska snabbt. Så det är bara att registrera sig där, så kommer du få ett mail när du kan ladda ner spelet. Vi testar gå till vårt luftskepp, för att det är så man tar sig till lobbyn, och det tycker jag också är ett jävligt gött sätt att göra det på. Så just nu, om vi står längre ifrån här och vi klickar på typ F, friends, och det fungerar. Okej. Okay. Jag tror inte det fungerar. Det kanske är för att det är på min egna ö. Under laddningstiden i alla fall så får man rösta på vilka bilder som man tycker är roligast. Eller ser bäst ut. Men det kanske inte hinner ladda upp bilderna innan det hinner ladda upp världen. Det händer ibland. Which photo is cooler? Så folk tar tydligen massa foton, och så kommer de upp random här. Och så får du rösta vilka foton du tycker är coolast. Okej, okay, så det här är hubben. Så här är the social hub. Alltså det är accept and deliver quest. Så att jag kan till och med göra quest antagligen då. Det här vet jag inte vad det är. Jättestor portal. Och det här är typ så här långt jag har kommit. Jag har inte gått mycket längre än så här. The Settler Guild. Ah. Jaha, så att nu är det liksom lite av story-modet här då, att om jag vill göra uppdrag så kan jag göra det åt de olika guildsen och bli bättre i olika kategorier då. Så jag helt enkelt kan välja vad jag ska göra. Time to quest refresh. Okej, okay, så kommer nya quest här sen. Hand in 3 bone fragments. Så vi ser om vi har grejer här. Bone fragments. Det känns som jag borde ha någonting sånt där då. 2. Hand in sky iron bolts. Build and hand in 1 bow. Hand in 1 ground wood share. Forest keystone fragment. Det är inte så nära, va? Nej. Okej, okay, vi kör hand in 2 sky iron bolts. Låter jättebra. Får 1200 experience, har en time limit in none. Lika mycket för båda dem. Vi kör den här faktiskt. Hand in 3 bone fragments. Det verkar roligare. Take this quest. Jag kan ta alla quest på samma gång. Okej. Okay. Perfekt. Jag tog alla hans quest. You can accept 4 more quests. What? Kan du accepta typ 10 quest på samma gång? Okej, okay, vi kollar Q. Här är alla mina quests. Jag har 5 stycken jag kunde accepta, 4 till. Så 9 quests kan du ha samtidigt. Det är jäkla mycket. Okej. Okay. Men det är bra. Då vet jag det. Kan vi gå in här? Nej. Undrar hur det är. Undrar om jag kan liksom levela upp honom nog för att kunna komma in. Jag tror nog det är så. Jag ska gissa på det. Men jag är inte säker. Så det här är den MMO-delen då. Att här springer det runt riktiga versioner. Och jag kan chatta antagligen också. Ja, det kan jag. Men du får bara folk som joinar. Folk gillar spel för mycket för att chatta någonting. Så att det är ingen som chattar. Det är bara folk som spelar. Jag kan tänka mig att det är nog mycket roligare att spela med vänner än vad det är att spela liksom med folk som är... Use mailbox. You don't have any mail. Okej. Okay. Det är lugnt. Ingen gillar mig ändå här. Kan jag hugga sån där? Nej, your archer not permitted. Okej. Okay. Här är det. Trader! Trader. Shop. Okej, okay, labyrinth. You can equip this and use it to rename your home island to labyrinth. Aha! Så man kan köpa ett namn till sin ö. Wow. För så mycket pengar. Hur mycket pengar har jag? Här är min wallet. 209 kronor. Vilken rip-off den snubben var. Vilken den här snubben då? Han säljer steel ore och... Han säljer material. Det är ganska coolt faktiskt att de säljer material. Och att de uppdaterar sin shop också efter ett tag. Här är vi en till trader. Säljer karon. Massa sådana här grejer.
Den här grafiken påminner mig jättemycket om Worms 3D. Alltså, kolla här tunnan liksom. Har ni inte spelat Worms 3D så det är exakt likadant. Nej, det är inte exakt likadant, men grafiken är väldigt lik. Vad är vi här borta då? Är det här Gladiator Guild? Nej, det var bara en trader. Ja, det här är så här barista. Batista. Barista säger man. Han ser det ors. Det är därför han är så här i bakgrunden i gränden liksom, bara för att han ser det så här farliga ors liksom. Och jag får inte slå dig nu. Kan jag sätta mig här? Jag vill bara sitta. Sitt. Nej. Okej. Okay. Just det här ser väldigt Minecraft ut. Just att det är de här blocken liksom. Jag gillar det här. Jag tycker det är värsta, god miljö för ett sånt här spel. Och det är inte någonting med spel jag riktigt ogillat så mycket än så länge. Men vi får se. Det var någon som frågade också sist i förra så här Marcus testavsnittet ifall jag hade sponsrat den videon. Och nej, jag bara tyckte det faktiskt genuint såg bra ut, Lego-spelet. Och det är samma sak med det här spelet. Jag har inte blivit sponsrad med det här heller. Evelyn hittade spelet och skickade till mig och så blev jag intresserad av hur det såg ut och registrerade mig och väntade på en alpha key i princip så jag kunde visa till er. Inte något av Marcus testeravsnitten är sponsrade, och om jag i någon gång framtiden skulle gjort ett sponsoravsnitt, då skulle jag sagt det direkt i början att det är sponsrat. Här har vi Gladiator Guild. Det är här man går om man vill bli en gladiator. Men vad han har för quest? Kan jag ta quest från Gladiator Guild samtidigt som jag har quest från Settler? Wow. Oh shit. Det är här man fightas också. Fast det är coming soon. Okej, så man kan inte köra PvP just nu. Men det kommer komma. Det är ganska coolt. Det tycker jag faktiskt är ganska grymt. De flesta MMO har ju PvP. Och det är det där. Därför det här också har det. Det är ingen liksom skillnad. Så sett. Men vart är the quest giver? Är den här nere? Quest giver. Nej, det var bara ut. Jäklar vad mörkt. Jag måste ta fram min fackla. Fackla och svärd. Wow, där kan man hoppa ner. Quest giver. Nej, jag var inte här. Jag gillar att det finns här gånger man kan gå till utan att veta vad man gör. Det är lite gött och irriterande. Det är faktiskt första saken jag kan klara på. Trapporna är ju vanliga block. Så när du väl går åt sidan, då ser jag att han automatiskt flyger upp liksom, bara för att möta nästa trappa utan att slå i den. Det gör att han flyger liksom i en båge, ser du. Vilket gör att om du bara står här och ska in lite dit till blocket, ja, men då kommer du flyga upp så här hela tiden tills du kan landa rätt så. Det är ganska jobbigt faktiskt. Jag skulle hellre vilja att man var tvungen att hoppa de blocken som i Minecraft. Att gå upp för sådana trappor är ingenting jag riktigt har någonting emot. Och inte nog att hoppa upp för sådana trappor är ingenting emot. Och inte nog med det, de borde kunna göra ett block bara som är trappor istället för att man kan gå upp för det. Oj, jag tog det. Okej, vi ska dra ut till den vilda världen och hitta våra första mission till här. Med 20 minuter innan jag inte ens gjort ett enda missionen. Okej, E. Till att ljusa. Nej, jag vill inte hem. Jag vill flyga iväg. Vad gör man det då? Är det vid den här portalen antagligen? C. Kan jag komma till den? Eller är den här bara liksom the power source of all evil? A sheep? Det där sheepet gillar inte oss. Okej, men hur kommer jag någonstans? Alltså,
map. Okej, vi kollar här då. Exit portal. Den vill jag se. Jag vill se allting förutom den. Det finns ingen solo. Allting förutom den finns inte. Betyder det att jag måste flyga hem innan jag kan flyga någon annanstans? Kan jag klicka på friends och gå till typ destination? För jag är säker på att jag fick fram det. Okej, vi gör så här. Vi går till vårt flygskepp. Ja, vi går till vårt flygskepp. Ställer oss nära och sen klickar den här. Nej, okej. Okej, return home. Och sen när vi är hemma. Ja, jag röstar mobil först. Den där var coolare. Den där var jävligt cool. Den. Den där, definitivt. Okej, stand site's crash site. Nu kan jag komma in här. Klicka på någonting. Nej, jag kan inte ta mig någonstans. Jag känner mig dum nu. Vad är det jag missat? Jag kunde förut välja fler än bara lobby. Måste jag hålla i medan jag klickar ner den? Någonting jag har missat. Okej, vi är här. Det är inte olika flygskepp till olika grejer, eller? Det är ju definitivt något sätt vi ska liksom. Find Explorers Guild Area. Green Banners. Okej. Okay. Vi har till och med missions här inne. Vi kanske måste klara dem innan vi faktiskt kan göra någonting. Green. Okej, okay, där har vi Explorers. Let's go. Vi accepterar alla settler grejer och så är det Explorers vi ska till. Explorers shop. Wow. Okej, vart är Explorers nummer där? Ser lite ut som jag. Okej, vi ser den där. Great, talk to the Explorer quest maker E and take one or more quests. Okej. Nu har jag så många quests jag kan ha. Offers quest daily, return home when you're ready. Yep, okej, okay, så F, return home. Okej, okay, nu kan jag inte return home, nu måste jag liksom gå till istället. Och man kan springa, jag har bara inte tänkt på det, han springer så pass snabbt ändå till jag. Men man kan springa och det går lite snabbare, man har stamina dock. Så att, ja, får akta sig lite kanske. Return home. Nu kommer man antagligen säga mer. Ja, jag vet. Okej, jag vet. Jag kom på det nu. I tutorialen så gick man in i en portal. Den portalen finns ju fortfarande kvar på min hemma. Okej. Build your home island, connect with friends and set off on an adventure. Okej, jag har ett message från Explorers Guild uppe. Hur man nu kollar det. Message? hur kallar jag ett message? F? Inga messages? Q? Ingen aning. Just det, det är ett brev. Jag måste kolla brevlådan. Och vart har vi en brevlåda här? Har vi ett brevlåda här? Vi kan hoppa ner här. För att jag vet att mitt ställe är här liksom. Så där finns en portal. Behöver bara stoppa in en kul där så kan jag komma ut där med den. Brevlåda. Har jag det på mig kanske till och med? Jag borde ha det på mig. Där! Brevlåda. Okej. Perfekt. Borde vi lägga brevlådan där uppe egentligen.
Skitsamma, vi lägger den här just nu. Här. The Explorers Guild challenge you. Use this keystone to go on an adventure and return via the portal to earn a reward. Be aware that this adventure might test your skills to the next level. Take all. Okej, okay. Så varje gång man ska resa utomlands så behöver du en keystone. Och den keystone stoppar du in i den här portalen. Och beroende på vilken keystone du har är beroende på vilken värld du kommer till, antar jag. Så jag stoppar in den här keystonen och den öppnar portalen. Jag vet inte hur den kan öppnas där, för att du ser det där hacket kan inte komma undan. Portalen kommer fram här. Ganska vindlandskap är det. Ganska geggig portal. Vi får ta fram den här så länge. Hoppa in i den här. Man får inte rösta upp bilder under tiden man hoppar in i portal. Tyvärr. Jag vet inte varför det är så. Men det här är version 0.13.010h. Så ta inte för givet att det är klart liksom. Det verkar väldigt, väldigt komplett faktiskt. Men jag gissar på att när man kommer längre så lär det nog bli ganska tomt på grejer att göra. Så det är inte klart än. Wow. Snö. Face fearsome foes, find treasures, and I couldn't read. Okej. Okay. En annan snubbe här med mig. Han ska också fighta treasure. Inte fighta treasure, men ungefär. Mm. Yeah, dö goat! Kill goat. 50 experience. Wow, ett castle! Klart som fan jag ska in där. Är jag under attack nu? Ja, den här snubben vi dör med. Är det en goat som vi dör med och det är världens battle-musik? Ja, det var det. En goat vill du dö med. Hur ofta ser du det? Den där snubben springer direkt in i fortet. Han kommer ta all treasure. Jag tror det var gjort av trä. Såg det så ut? Men nej, det är sten. You need a stronger dig in 2-3. Ah, okej. Okay. Så jag kommer inte kunna slussa. Jo! Ha! Så jag kan digga mig in i sätt. Det är långt jag faktiskt kan. Ja, kan jag hålla i för att charge? Nej. Så jävla goa ljud. Det är ingen idé att hugga mig in här. Det finns ju säkert en ingång som är hur lätt som helst. Det är första missionen. Tvivlar på att det är jättesvårt. Oh shit, jag hör min vän dö där inne. Fan in här. Okej. Okay, vi kör in här. Det borde vara... Borde lyckas komma in här, va? Hör du monster bakom mig? Hur långt in är det? Nej, okej. Okay. Han kom in på något lätt sätt. Jag ska också in på något lätt sätt. Inte hoppa ner där. Här finns ju en väg. Istället för att hugga igenom hela muren. Skystone Castle. Ganska mysigt här inne. Här skulle jag kunna bo. Use campfire. First escape to exit campfire. Vadå, vad kan jag göra så här? Kan jag dra upp min stamina lättare? Eller? Vad är det som gynnar mig med det? Nu är den andra snubben här dörat alla, så nu är det bara för mig att gå igenom. Ja, nu ska man lämna kvar. Hej då. Mörkt här.
Ja, den här captain ser ganska mäktig ut. Fast han tål inte mig. Jäklar, killed warrior. Wow, jag fick en svärd. Men det är bättre än det jag har. Jag dör inte mycket liv så jag kan lika gärna charge in. I killed him. The warrior of disguise. Är det här för en knight? Ja, det är. Okej. Okay. Huh. Här ligger hans, hans grejer. Hej! Undrar om jag dodger allt, all damage när jag drar skulden. Eller om jag bara tar lite. Jag ska kolla snabbt om det här svärdet är bättre. For more information, click C. Okej, bara dra en knight här. Jag vet inte om det här är bättre faktiskt, men... Det ser likadant ut faktiskt. Vad är det jag kommer hitta inne? Alltså, jag vet ju inte ens om jag ska hit liksom. Det är mer att jag hittat castle och ville gå in i det, inte att jag hade någon mening att gå in i. Det är sådana här, det trän och lite pilar. Jag har ingen pilbåge än. Väg upp. Taket. Jag vet inte hur mycket det finns här. Men, tiden är jättemycket. Och jag tror jag visat det mest basic nu i alla fall. Så jag tänker ta och göra så att jag tar avslut här. Jag lär nog göra montages av det här spelet. Eller... kanske till och med en serie på det. Vi får se. Men... betyg! Så! Det här spelet tycker jag faktiskt får 9 av 10 typ. Det här är perfekt min smak verkligen. Det har Worms 3D-grafik, vilket är en grafik jag älskar. Det är den här lite cartoon-tekniska stilen. Det vill säga saker är faktiskt fyrkantiga, men det är ändå cartoonish. Det känns lite som Dungeon Defender som ni har spelat det. Vilket också är ett spel med sån här grafik också. Vilket också är ett gött spel. Och det är ett MMO. Som, alltså jag brukar inte spela MMO bara för att jag inte riktigt hittar något jag gillar så jävla mycket. Men jag gillar Trove faktiskt. Men folk skulle spela det och det här ser jag som den, vad ska man säga, det här är lite som Trove fast den bättre versionen har det. Så att det här tror jag ändå att jag kommer spela ännu längre än vad vi kommer spela Trove i alla fall. Jag kommer försöka få mina vänner att spela det här, jag tänkte. Och vill ni själva testa det så det är gratis, det är bara att registrera sig på deras hemsida så kommer du någon gång i framtiden få en nedladdningslänk till det. Men det tog en dag för mig att få det. Så att jag tror inte det tar så lång tid för er att få det heller. Men ja, ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni tyckte om spelet. Och vi hörs nästa gång. Så ha det så bra, hej då. Det här är Lego.
Inte nog med det, bara för att visa extra mycket hur mycket Lego det här är. Kolla, jag kan ta bort bit för bit här. Se vilka bitar som är under och så här grejer.